Vi har en in faktiskt som vi kan spela för den där. Och ja, jag stannar och funderar. Jag får länge från ett tag till att ta på sig en ledarväst. Jag hoppas att inte ena längre än så det är, för vi har celebrat besök. En fotbo, mina damer och herrar. Yeah.